Jag var in ytterligare lite grann och pratade just om de skandinaviska länderna. Sen ser det lite luddigt här vilka de skandinaviska länderna egentligen är. Det är lite olika hur man säger. Men vi tänker att det här området är Sverige, Norge och Danmark. Tyvärr så har vi ju inte vår Danmark representerade i just detta samtal. Men vi har ju två personer från Sverige och en från Norge. Det känns bra. Jag heter Johanna och jag är själv musiker och också producent på teater Aftonstjärnan på Lindholmen i Göteborg. Och med mig så har jag då Daniel Johansson som jobbar med Göteborgs kulturkalas och jubileumsfestivalen i juni. Och Jonas, nu ska vi se om jag säger det, Jonas Råde Moe från Oslo. Yes. Välkomna. De kan ju få en fin applåd. Så jag tänker att vi kan börja bara med om ni vill presentera er själva lite grann. Ska vi börja med vårt internationella besök här? Hej! Jag heter Jonas och är musiker, producent, har ett platsällskap, eller skivbolag. Och sätter upp lite konserter här och där. Har turnerat ganska mycket egentligen hela världen i många år. Nu spelar jag aktivt i tre band på produktionssidan. Det är det jag gör mest. Skriver, producerar, mixar musik. Och så har jag, ja, Rådås Records är vårt label som för tiden består av 7 aktiva artister som vi gjorde på en basis. Ja. Och då är det min tur, eller? Ja. Hej allihopa, Daniel Johansson heter jag. Ja, vad ska jag säga om mig själv? Jo, jag är ju då programproducent och så kallad konceptutvecklare på Göteborg Company, det vill säga stadens avdelning för evenemang och besöksnäring. Och jag jobbar ju främst med att programsätta Göteborgs kulturkalas år efter år när det kommer till den musikaliska biten. Och jag har ju också nu då jobbat aktivt med Göteborgs jubileumsfestival som kommer att äga rum mellan den 2 och 5 juni på Frihamnen i Göteborg. Så jag är kommunal tjänsteman kan man säga, och det fick jag ju stå till svars för med en gång jag kom in här idag, kände jag. Men nej, ingen skugga på dig. Men ja, så är det. Ja. Ja, men det, man blir ju nyfiken på den här jubileumsfestivalen. Jag tänker att det är ju fantastiskt att du ens är här. Jag tänker att du måste ha hur mycket som helst att göra. Nej, för fan, jag är ju färdig nu. Ja, jag är färdig. Ja. Sen så, Jonas, så känns det som att du var lite blygsam då. Du har ju arbetat med många större artister i Norge och till och med vunnit motsvarigheten till en Grammis, eller hur? Ja, det är så. Men, och du är själv också musiker? Ja. Ja. Så nu, vi ska spela på Oceanen klockan 11 med Pelikat. Resten sitter där. Alla är hjärtligt välkomna. Yes. Just det. Men, och ditt, hur ser ditt liksom fördelningen mellan att hålla på med skivbolaget och att arbeta som producent och mix och så? Ja, nej, det är väl 100% producent, 50% platsällskap och 50% musiker, så det blir 200% tillsammans då. Ish, tänker jag. Och sånt. Jag sitter mest i studio. Men brukar väldigt mycket tid på de andra tingen. Så går det periodvis. Just det. Ja, och det känns ju igen detta. Ja, men alltså jag tänkte att vi har ju sett förut, du och jag, Daniel, och pratat om ungefär samma frågor kring detta med samarbete mellan de skandinaviska länderna. Vad, sedan vi pratade om detta, när kan det ha varit, Mattias? September förra året. Någonting sånt, va? Vad har du
gjort som har med Norge och Danmark att göra sen dess, tror jag? Ja, men dels så ingår ju Göteborg numera i någonting som heter Music Cities Network, vilket är ett europeiskt nätverk, kan man säga, musiknätverk, där jag då är, ska fungera som någon slags representant för staden. Och där vi samverkar med en rad europeiska städer. Och där ingår ju då bland annat Århus i Danmark. Och vi jobbar ju aktivt med att utbyta erfarenheter med varandra när det kommer till arrangemang i stadsmiljö till exempel. Och utbyte av nätverk och så vidare. Så att på det sättet har jag väl jobbat en del med det. Sen så när det kommer till mina mer konkreta arbetsuppgifter, som ju till största del består av att boka program till de här två festivalerna jag har nämnt nu då, så har jag väl varit inne och tassat där lite också, kan jag säga, utan att nämna för mycket kanske i sammanhanget just nu. Så att ja, vi kommer att få se lite nordiska akter på scenen helt enkelt sommar i Göteborg. Härligt. Och Jonas, hur mycket kontakt har du med Sverige? Jag vet ju, jag fick just veta att vi har nästan träffats förut, alltså för jättelänge sedan, när du hade det här Stubbetorget Open Air. Eller Stubbetorpet Open Air. Ja. Men du har ju haft andra saker med Sverige att göra ganska mycket. Ja, alltså jag har spilt mycket i Sverige. Inte spilt så mycket, spilt lite i Danmark. Stubbetorpet Open Air var en festival som var... holdt, jeg tror det var 2008, 9 og 10, eller 9 til 11. Jeg er ikke sikker. Støttet av Kultur Ungdom. Da var det norske, svenske og danske band som spilte. Annet enn det så er det... Ja, man har jo litt kontakt med Sverige på... Ja, tenker på noe spesielt. Det er forskjellige... Men jag tänkte lite det som vi pratade om innan där, att ni gör till exempel när ni med era artister i skivbolaget, att ni kan göra duetter med en svensk artist, ja, medvetet. Absolut. Vi prövar, alltså jag tror ju samarbete, musikaliska samarbete har jag väldigt tro på, att ju längre ned, altså ikke at artisten er nederst, men jo nærmere artisten det starter, jo mer genuint og langvarig kan et sånt samarbeid være. Så vi prøver liksom å finne duettpartnere, altså å gjøre collabs blant artister da, som en fin inngang for å, at artistene kan dra nytte av hverandres publikum. Hvis det er mening. Upplever du at det finns det ett stort intresse bland de artisterna som du jobbar med att spela i Sverige och Danmark? Ja, det gör det. Men jag husker som artist själv då, så var det viss valget, alltså när man ska spela utomlands, så är det väldigt kort väg till Tyskland och väldigt kort väg till Spanien och Frankrike. Benelux, og da man først skal på tur da, så er det kanskje, noen snakker om live, ikke sant? Så er det, ja, Sverige blir kanskje litt glemt innmellom, men det er jo absolutt, alle vil jo spille overalt. Så er det. Sverige, Norge og Danmark er jo som egna enheter ganske små länder och själva marknaderna är ju ganska små, men om vi kan samarbeta så är vi 22 miljoner människor, det är en så stor marknad. Och är det så att det finns en poäng med att se den här marknaden som en egen zon? Är det någonting, vad är fördelarna med det liksom? Jag tänker att det är absolut fordeler med det, som vi sier. For vår del så er det jo, når vi setter opp for eksempel klubbkvelder med labelet da, så er det jo en utfordring å trekke mennesker
en liten norsk by. Sånn at vi er nok ikke i en posisjon til å tenke på Skandinavia på våre egne klubber eller sånn sett. Men det er jo det hvis man får artister til å samarbeide og knytte varige bånd, så kanskje det på sikt kan åpne dører som gjør at alle de 22 millioner, en større andel av de 22 millioner menneskene åpner øya for artisten. Det er veldig tråd på, absolutt. Vad säger du om detta, Daniel? Men den geografiska distansen förenklar ju naturligtvis eventuella samarbeten väsentligt. Men alltså, både Sverige och Danmark och Norge är ju tre länder med en väl liksom, fungerande och utvecklad musikexport. På alla sätt och vis, och det kanske vi borde liksom dra nytta av i större utsträckning än vad vi gör. Men jag får ju ändå då också, nu är ju Westside Music är ju med och arrangerar den här kvällen också, men jag inte helt misstar mig, och de gör ju en strålande insats i det sammanhanget, kan jag säga, genom att ta hit en massa nordiska akter som får möjligheten att vidga sina vyer helt enkelt. Så det är väl ett bra exempel, tänker jag. Verkligen. Men i ditt arbete, har du med det här liksom skandinaviska perspektivet aktivt på något vis? Ja, men alltså kulturkalaset, om vi tar det som ett exempel, det fungerar ju först och främst som en folkfest, kan man säga då, för göteborgarna. Sen vad som är en folkfest, det kan man tycka väldigt mycket olika om. Men jag tänker att ett program med internationell attraktivitet också skapar en folkfest. Och för, ja, dels för Göteborg, men också för en internationell publik som kommer hit och konsumerar och som bidrar till den så kallade besöksnäringen då, så att säga. Och i min roll som bokare för kulturkalaset så är det ju enklare, billigare kanske vi ska säga här inne, att boka ett band från Danmark än exempelvis England, så att säga. På så sätt så kan vi ju skapa en internationellt attraktiv festival genom att samarbeta då snarare med länder som ligger oss lite närmre geografiskt. Men har du några bra exempel på samarbeten med Norge, Danmark kring bokningar? Ja, men jag har väl flera bra exempel på det. Men vi kan väl ta ett exempel liksom 2017 exempelvis, så var jag tvärs över gatan här på ett ställe som heter Oceanen. Jag tror det var 2017 i alla fall, och såg en artist med en för mig, eller en konsert med en för mig okänd artist från Färöarna som heter Eivor. Jag kände inte alls till henne då faktiskt, men tittade på den här konserten, och det är ju inte ofta man går på en konsert, kan jag säga för egen del, och blir golvad sådär, men det blev jag verkligen, tyckte att det var en fullkomligt fantastisk konsert. Och jag minns att vi var ett antal personer som efter att sista ackordet hade dragits där stod kvar och tittade mot den tomma scenen och undrade vad det var som hade hänt. Det var en helt underbar upplevelse, och på den här tiden så jobbade jag inte på kulturkalaset, utan då drev jag någonting som heter kulturbolaget i stan. Och dagen efter så tog jag kontakt med Eivors bokare och såg till att boka in en konsert på Pustervik med henne. Det här var ju en utsåld konsert på Oceanen, och vi fick möjlighet att boka henne då en senare det året på Pustervik i Stora salen, och vi sålde 600 biljetter till den konserten. Och det var också en sån här fullkomligt fantastisk konsert på alla sätt och vis. När jag sen gick över till Göteborg & Company så tänkte jag att nu drar vi en liten rövare och testar att boka in den här artisten på Kungstorget, och har henne faktiskt som avslutande akt på fredagen. Detta var 2019. Jag tänkte att det är så pass kvalitativt och det här behöver folk få höra. Och faktum är att nog för att det är en gratis festival och alla är välkomna oavsett ekonomiska förutsättningar, men hon lockade 7000 personer till Kungstorget. Så att jag tycker att det är ett
väldigt bra exempel på ett lyckat artistiskt samarbete över landgränserna. Och för er som inte har hört Eivor kan jag säga, kolla in henne, det är en magisk artist på alla sätt och vis. Alltså är väl för exempel Öya-festivalen och South by Southwest. De samarbetar väl ofta om ganska stora headliners. Ja visst, absolut. Börja en liten inkytning med. Ja. Men har du något, vilket är ditt bästa exempel på ett bra samarbete då? Personlig? Ja. Alltså nå jobbar ju inte jag med lika stora, jag jobbar ju inte med booking på den måten, men så altså, det är ju väldigt många artister jag är runt som jobbar massa speciellt i Stockholm med låtskrivare, producenter, topliners och generellt i en bransch som är väldigt flink till att benytta sig av hela Skandinavien är ju publishingvärlden inom pop. Jag känner det har blivit bara de sista 5 åren så känner jag det har liksom tagit stora steg då. Med att benytta sig av alltså det visar som det har så god översikt över den producenten i Århus, den producenten i Stockholm. Den producenten i Oslo, for den saks skyld, det går jo alle veier der. Så ja, det er det første jeg kom på. Men om man skulle tenke seg at man skulle utvikle eller bygge ut et samarbeid mellom de skandinaviske landene, hva er det som kreves? Hva behøver ni for å gjøre det? Ja, jeg kan... Ja, kjør du! Jeg har en drøm da, om å... om att starta en konsertserie i Oslo, Göteborg, Köpenhamn. I vart fall en sträcka då med torsdag, eventuellt onsdag till lördag eller torsdag till lördag. Med ett band från vart land, 2-3 gånger i året. Det som stoppar är ju i hvert fall for meg som ikke er, altså det er fullstendig indie, så er det jo det er jo en risiko. Det tar jo lang tid å få noe sånt opp å stå. At folk stoler på kuratering og serien, konsertserien, uten å nødvendigvis kjenne til bandene. Og så er det jo ikke noe, ofte i sånne utenlands ting, så starter du ofte med en søknad, og så vidt jeg vet, så er det ikke noe Norge, Sverige, Danmark, lettillgjengelige søknader, altså finansieringsmåter fra det offentlige da, i Norge akkurat nå. Så det kunne jo et skandinavisk kulturfond, lavterskel, kunne vært en fin start. Ja, nej, men jag kan väl säga som så att det är väl ett välkänt faktum egentligen att norska och danska artister har svårare att slå i Sverige än vice versa, och anledningen till det har jag inget bra svar på, men jag tror väl någonstans att det kanske krävs en generell attitydsförändring på något sätt, och att svenska skivbolag och PR-byråer och allt vad det nu kan tänkas vara vågar satsa på artister från våra härliga grannländer. Det finns ju en uppsjö av artister naturligtvis i alla våra nordiska länder som naturligtvis hade haft en lika stor möjlighet att slå i Sverige som en artist från England till exempel. Sen så tror jag också att det är viktigt att på något sätt stärka samverkan mellan länderna på ett helt annat sätt än vad vi gör idag. Och jag nämnde ju förut det här med Music Cities Network, att vi är där pratar vi om att samverka mellan europeiska städer, och vi kanske borde ha någon liknande organisation som arbetar för att stärka samverkan mellan enbart de nordiska länderna. Det kanske redan finns idag, det vet jag inte, men i sådana fall gör de ganska kass reklam för sig.
Så att det handlar mer om att den idén tror jag stenhårt på, hur som helst. Och ja, det var ju en gratis affärsidé, om det är någon här inne som vill plocka upp den idén, tänker jag. Alltså jag tänker på det vi pratade om i den förra panelen där, om den nordisk kulturfond till exempel. Den finns ju, och att du eftersökte pengar att söka för samarbeten. Så det finns ju... Försäkta det. Den är ganska omfattande, inte det? Är den väldigt svår? Ebba kanske kan ha svar på det. Nej, okej, då har jag ingen ursäkt. Och jag vet inte vad den här fonden gör, ska jag säga. Den gör säkert ett kanonjobb på många sätt vis, men jag tror det handlar också om vi på allvar vill liksom stärka nordisk musik sådär, och samverkan länderna emellan, så behöver man komma åt makthavarna på något annat sätt. Och då handlar det om att liksom, ha ett sammanhang där de så kallade då makthavarna på gemensamt kan liksom verka fram olika idéer och lösningar på stärka den här samverkan. Men vad vet jag? Jo, men när vi hade det här samtalet senast så kom ju det också upp, det här med att vi fick ju lite skopa här att Sverige är tröga på att samarbeta med, eller vi är liksom tröga på att ta emot musik från Norge och Danmark, men det är lättare åt andra hållet liksom. Mm. Upplever du det? Kan säga det först då, alltså svenska tetre är väldigt mycket flinkere til å svare meg enn norske teatre. Er det sant? Men generelt så har jo altså Sverige, jeg vet ikke om det har noe med at svensk er lettere å forstå for nordmenn som språk da, enn andre veien. Men i hvert fall svensk kultur er jo, det har jo vært der hele veien. Svenske artister, barnetv, skurt och liksom allt möjligt vi vuxit upp med då. Men jag känner ju nu att norsk musik är ganska mycket större internationellt och sitter också i Sverige än för 10 år sedan. Det vet säkert dere bedre enn meg, hvor jeg vet ikke vad dere har hørt om av norske artister som er store, men i hvert fall inntrykket hjemme er at det går veldig mye bedre ute i både Skandinavia og Europa. Da. Det handler også kanskje om at bransjefestivalene, Bylarm og Spot spesielt, har vokst. De får eksponert seg mot flere, og ikke minst det er veldig mange som er representert på Sapphaus og Fest. Det er og kvaliteten har bare blitt veldig mye bedre i store følge. Men tradisjonelt så føler jeg svensk musikk har vært større i Norge absolutt. Ja, men jeg tror sikkert at det er på det sättet, og eller det er jo på det sättet, rettere sagt. Ja, men det är nog precis som jag sa, det krävs liksom en generell attitydsförändring gentemot musik från Norge och Danmark. Jag vet, och där har man ju, där har jag ju själv ett ansvar i min yrkesroll till exempel. Och jag vet ju med mig själv att jag för många år sedan var i Berlin och var på ett ställe som heter Lido och tittade på ett fantastiskt dansband som heter Veto. Helt okänt i Sverige i stort sett. Men det var också en sån här konsert som lockade 700-800 personer i Berlin. Jag är ju fullt medveten om att det finns ett annat publikunderlag där givetvis. Men en jättebra konsert, och jag hamnade i samspråk med det här bandet efteråt. Och minns att jag sa att fan, det borde ju komma till Sverige och spela, var på en utav dem sa att ja, men det finns inte ett uns av intresse för oss i Sverige.
Och kort därefter så bokade jag dem till Pusterviks lilla restaurangdel. Och ja, där stod ju då 50, de 50 närmast sörjande tänkte jag säga, och såg den här konserten sen. Så det absolut, det var ju noll intresse där egentligen, trots att vi hade en ganska gedigen marknadsföring kring detta. Så att jag tror någonstans liksom att det krävs en generell attitydsförändring och viljan att våga satsa och våga, vi behöver en norsk eller dansk Håkan Hellström i Sverige liksom. Och den personen måste finnas någonstans, tänker jag. Vi märkade i bandet som spilte mye rundt, så var det masse interesse, altså det var ikke, vi fikk bookingselskaper i liksom Tyskland, Benelux, Spania, ja, flere land, men Sverige og Danmark var faktisk, det var vanskeligere. Mathias ordnet oss med gigs i Vestra Götaland, men vi stoppet liksom der da. Det er jo, kan være tilfeldig også, men det føles som at det er, i hvert fall for 10 år siden, så var det at man er kanskje ikke eksotisk nok da, som nordmann i Sverige eller så. Ja, jeg vet ikke. Man får ikke de samme gratispoengene som man får lenger ned i Europa, i hvert fall. Kanskje. Jag blev nyfiken på det tog där när man faktiskt har gjort, när man känner att man har gjort en riktigt bra marknadsföringskampanj. För jag menar, det är så mycket PR runt allt detta. Och det kräver ju ett stort arbete både i alla led så att säga, för att få ut information och skapa ett intresse kring något som faktiskt är okänt lokalt. Den marknadsföringskampanjen funkar inte så bra då? Nej, men det räcker ju heller inte. Tänkte jag så här, det räcker ju inte att ett litet och förhållandevis litet företag som Kulturbolaget går ut och trycker ut kanske 20-30 000 i marknadsföring. Det räcker ju inte liksom, utan det krävs ju större muskler. Jag blev så himla förvånad, nu tar jag mycket exempel här. Men jag blev ju så himla förvånad när jag tittade på Aha, till exempel i Partille Arena spelar de, var det förra året? Inte. Men du vet, man kommer dit och man möts av en halvtom arena. Och det här är ju naturligtvis ett band som hade sin storhetstid på 80-talet. Men vi gillar ju nostalgi. Vi går ju och tittar på Bryan Adams i Skandinavien och sjunger med 11 000 personer liksom. Men så har vi ändå ett band som säljer ut 3 centrumscen i Oslo. Och så kommer de hit och här är 1800 pers liksom. För mig är det märkligt faktiskt. Har Karpe någon i Sverige? Vad heter han? Karpe? Nej, det vet jag fan. Karpe Dyrian fanns det. Ja, de heter Karpe. Ja, det är nog på en helt annan nivå i Norge än Sverige. Ja, det är T-spektrum. Okej, ja, det ser man. Ja, det skulle nog inte ens vara 1800 partilar innan. Ja, och jag menar, jag vill inte alls som en diss av er marknadsföringskampanj på något sätt. Men jag tog det som det faktiskt. Nej, men jag menar bara att det är ju väldigt mycket där man hamnar då. Om man vill presentera en akt som är väldigt okänd. Det är så otroligt mycket arbete. Jag menar, jag tänker också att i dessa ekonomiskt bistra tider så pratar vi mycket om samverkan mellan olika led ju, i bokning, arrangören, artisten själv, bidrag. Hur viktigt det är än mer just nu att verkligen ta anspråk kring att sprida information. Det är ju liksom, det är inget nytt, men det krävs ju ännu mer. Ska vi öppna upp om det är någon som har någon fråga? Eller reflektion kring detta som vi talar om. Jag har en fråga. Det du pratar om, är det inte lika många Sverige-norska band här, men
är det, jag har så dåliga exempel, jag är så jävla insnöad på mitt bara. Men från Schweiz, Österrike, Frankrike, vilka säljer mer än 1800 biljetter i Pappel Arena från de länderna? Det ska jag ha ett svar på, tänker du? Ja. Eller är det bara engelska och amerikanska artister som... Ja, men mestadels är det ju naturligtvis det. Men det finns väl fina exempel på, nu spelar ju inte Daft Punk längre, liksom. Justice, vi har väl flera liksom franska dansakter om inte annat som hade sålt bra med biljetter i Sverige. Sen har jag inga exempel på artister från Luxemburg kanske, men jag är ganska övertygad om att det finns flertalet franska akter som hade liksom funkat ganska bra i Sverige i större utsträckning i alla fall än kanske AHA då. Men ja, ska vi, har ni någonting mer som ni vill skicka med här efter det här samtalet? Nej. Nej, men finns det, är det några arrangörer här ute i publiken? Någon som arrangerar konsert? Eno där. Och Ebba också. Ja. Jobbar ni med nordiska artister? Sällan. Hur kommer det sig? Det blev jag intervjuad. Ja, just det. Det är samma sak. Det är svårt att få budget i det. Ekonomi. Men vi säljer läsmål på Nordiska kulturfonden. Vill du vara med på... Vill du vara med på Oslo, Göteborg, Köpen och konsertserie? Det fanns en period när tv-serien Skam var väldigt stor. Det var mycket hiphop, norska och svenska samarbete med hiphop och de skulle få varandra att stå med gäster. De bytte också turnéer. Svenska artister är jättebra i Norge, men norska i Sverige, det gick inte alls. Det är stort, tyvärr. Det är en annan synkverk, den är ganska, och så det är flera norska TV, eller så det är flera TV-serier som för TV är väldigt mycket flinkare till att ta in skuespillare och idéer från de andra länderna. Och mitt intryck är också att det blir mer och mer fokus på lokal musik då. Så det är ju absolut en arena för att få visa sig framför ett nytt publikum nå. Det har varit som det blir flera skulle rena skandinaviska serier på Netflix. Och så vidare. Och så får ni hålla utkik då efter en dansk artist eller ett danskt band, jag säger inte vilket då, som kommer att anlända i Göteborg i samband med Göteborgs kulturkalas, som ni alla känner till, tror jag, och kommer att vilja dansa till. Mm, spännande. Då känner vi också att då har du gjort din läxa. Ja, jag har gjort vad jag behöver göra för i år. Ja. Johanna, ja. En fråga. När vi pratar om så här att svenska band kanske går bättre i Norge och Danmark än vad vice versa liksom. Men om man tar norsk hårdrock metal, känns det fortfarande som att det går ju jävligt bra fortsatt i Sverige. Nu idag kanske Kvedertak som mest, i viss mån även typ Honningbana och andra rockinspirerade rackare. Och så går det inte lika bra för norska popakter i Sverige. Så kanske det går för svenska popakter i Norge då. Är det också, tror ni att det är också bara en attitydgrej där liksom? I Sverige känner vi att vi har så jävla bra pop. Om det är sant eller inte låter jag vara osagt liksom. Men vad krävs för att få den norska poppen i Sverige? Men det finns ju mängder av norska popartister som går superbra i Norge. Men som inte får samma... Ja. Marknadsmöjligheter i Sverige. Men det är ganska... Ja, min take på det är väl att det finns en helt annan kultur kring den musiken också. Det finns en helt annan historia. Det är en ganska... Det är ju trots allt en ganska nischad genre på något sätt. Som...
ja, men som har en väldigt ja, men omtalad bakgrund med allt från nedbrända kyrkor till vad det nu kan vara. Det är väldigt specifikt. Och hade vi uppfunnit en ny, väldigt unik popgenre där man enbart spelar på hinkar. Nej, men jag vet inte. Någonting som skulle vara väldigt, väldigt, väldigt unikt. Då är jag ganska säker på att det också hade kunnat så där få en stor genomslagskraft. Men pop är pop och det är på något sätt krävs det lilla extra för att det ska särskilja sig från annan pop. Det är min personliga reflektion. Och så är det, ju, det är också ett nullsumspel till slut då. Hvis en uppenkommen norsk popartist ska spelas på svensk radio så går det på bekostning av en svensk uppenkommen popartist. Eller en etablert för den saks skyld. Så det är ju mens metal och som supergenre har ju inte den samma, de kniver ju på en måte om en annan typ av uppmärksamhet. Jag har jobbat jättemycket gentemot Berlin och Brighton och sådär, men inte jättemycket gentemot nordiska länder. Men det jag tänker och jag märker när vi är ute och skickar ut våra grupper är att vi i Sverige har en bild av att vi vet hur det är att vara ett bra säljande land, musikland. Vi kan det här. Men det ser inte likadant ut i ett annat land. Eller för den delen här annars. Men vi är bättre på att läsa på om dem. Städer eller länder för att förstå att vi har inte det klart för oss vad som är rätt sätt att approacha musikindustrin. Läs på är ju tips om man är musiker, läs på om landet, läs på om kulturen där, för det skiljer sig även om det bara är ett land bort. Återigen lite attityd och förändring som krävs kanske. Okej, men jag tror att vi känner oss ganska klara här. Eller? Absolut. Ja. Så jag vill bara tacka så mycket. Tack Mattias och Westside och hela gänget. Tack till Dana och Jonas. Tack.